Marknaden för servicehandel den förändras hela tiden. Konkurrenterna vässar sig och produktfloran är stor. Vi behövde säkerställa att vi är på rätt väg och då behövde vi ett helt nytt analyssystem. Ett system som alla på Reitan kan använda, från servicekontoret till den enskilde säljaren i butik. Och det behövde vara snabbt, enkelt och tillgängligt. Så ja, våra förväntningar och krav de var högt ställda. Vi ville ha en samarbetspartner som förstod vår affärsmodell, men också hade förmågan att konkretisera den. Vi har många datakällor som ska sättas upp, hanteras och integreras. Vi letade efter en långsiktig partner som var effektiv men också rolig att jobba ihop med. Och det till en rimlig kostnad. Kraven från Reitan var som sagt extrema, både på användarvänlighet och prestanda. Databashanteringen skulle bli enorm. Det här systemet hanterar väldigt stora datamängder. Tillsammans med IBMs system kan vi idag hantera data från 1500 kassaterminaler. I realtid. Inom ett ögonblick presenteras rapporter och analyser för mer än 1000 slutanvändare. Samtidigt görs många ad hoc-rapporter, till exempel bedrägerianalyser eller kundkorgsrapporter. Och allt detta görs på mer än 1 miljard kvittorader. Det är mycket data, tunga analyser och hög komplexitet. Så idag har vi ett riktigt coolt analyssystem. Den används av samtliga våra butiker på Pressbyrån, 7-Eleven och Shell 7-Eleven. Och responsen, den har varit jättepositiv. Reitan Intelligence, eller RI som vi kallar det, fyller två viktiga mål. Det är lätt att använda och det är till stor nytta för verksamheten. Allt från servicekontorets djupanalyser till att butiken kan följa upp sin försäljning och nyckeltal under dagen. Den senaste funktionen är live-data på kassorna. Den har gett en extra dynamik till kampanjtävlingar där butiken direkt ser vilka som leder. RI-systemet är bland det bästa Reitan tagit fram. Det är så snabbt, det är så enkelt. Det första jag gör när jag kommer på morgonen är att hämta en kaffekopp och sen sätta mig med RI och titta hur gårdagens försäljning gick. I jämförelse med förra systemet så är det mycket enklare, snabbare och jag behöver bara ta fram en rapport.